Jo, en sak jag tycker är rolig med att läsa en sån här rejäl bok då med en ordentlig genomgång och så där, det är att man får se hela karriären sammanställd och sånt där. Då ser man mönster som man inte riktigt tänkt på kanske. Jag var till exempel förvånad över att upptäcka att Nybyggarna, den här Moberg-filmatiseringen, den blev lite styrmodligt behandlad. Den var liksom inte så väl sedd av cineaster när den kom. I filmtidningen Chaplin, som fanns då som var Sveriges viktigaste filmtidning, så nämndes inte Nybyggarna när den hade premiär tydligen. Och då tänkte jag att ett tag, att 1972 var då det politiska eran, och då var det lite fel i tiden kanske som romantiker. Ja, den låg kanske fel i förhållande till kritiken, men inte till publiken, för de blev ju väldigt, bägge filmerna var ju stora publikframgångar. Men, och sen kan jag säga att nästa film också drabbades lite av det här klimatet som fanns då, det politiska klimatet, och det var Ole Doledoff, där kritikerna i en del fall visste vilken film de ville ha. De ville ha en debattfilm, men det var inte det jag hade lust att göra. Och det är inte så ovanligt att skribenter och kritiker inte skriver om den produktion de har fått, om det är en bok eller en film, utan om den som de själv skulle vilja ha gjort. Mm. Men kände du av det här vid den, när du gjorde Nybyggaren, så kände du av att någon, jag är lite utanför här, jag är inte riktigt som de andra filmarna, eller hur man ska säga. Nej, inte på det viset. Jag blev förvånad att Chaplin helt negligerade, den fanns inte alls. I synnerhet som det här fanns en första del på den här filmen. Det är ju två olika filmer, men ändå är det samma film. Så att, och om man nu hade tyckt ganska illa om den första, så kunde man väl visa att man tyckte lika illa om den nästa. Ja, ingen vill bli hängd i tysthet, är det så? Ja.